Hej allihopa, mitt namn är Robert. Välkomna ska ni vara till ett nytt videoklipp. I det här videoklippet så ska jag kolla på fotboll mellan Klippans FF och Billesholms GF. Det kommer bli kul, jag hoppas Klippan ska vinna. Sist Klippan mötte Billesholm så vann Billesholm. Men den här gången hoppas jag att Klippan vinner. Och jag kommer att se fotbollen, jag kommer se hellre andra halvlek. Jag kommer helst se andra halvlek för jag har varit borta någonstans under tiden som det var första halvlek. Jag ska berätta mer sen. Så ja, låt oss ha kul i detta videoklipp. Right, I'm here and will watch the match. Medan jag kom så gjorde Klippan mål. Jag kommer mellan klockan 19:40-19:45. Jaha, vad händer nu då? All right, the first half is over. Let's wait for the second half. Låt mig säga vilka de är. De som är klädda i rött och blått är de från Billesholm och de som är klädda i vitt och grönt är de från Klippan. Och jag hejar på de vita och grönklädda. Faktiskt. Förra gången Klippan spelade hemma mot Billesholm, då vann Billesholm. Och när de var borta så vann Billesholm också. Men den här gången bör Klippan vinna, det hoppas jag. Så, nu har andra halvleken börjat. Nu hoppas jag att Klippan vinner allting. Okej, jag ska berätta hur Klippan ligger till enligt tabellen. Just nu är de på en sjätte plats. De som är på första plats just nu är fortfarande KFBSA. Bjuvstorps FF är på en andra plats och Fortuna på en tredje plats. Alltså, jag vet inte om Klippan ska lyckas komma till division 3 nästa år, men det har jag hoppats på många gånger. Och kolla! Billesholm ligger på sista plats. Och det är just de Klippan möter. Ja, den här gången verkar det bli bra för Klippan. Jag tror kommer vinna mot Billesholm. Alltså, jag ser fram emot en spännande match. Okej, kex, choklad och en kopp kaffe. Klippan gjorde ett mål! Yes! Det är deras andra mål. Kom igen, Klippan. Kom. Hörna för Billesholm. Jag hoppas inte på något mål av dem. Oh. Kom igen, undan med bollen. Kom igen, ta den i... Billesholm scored a goal. But don't worry, Klippan is still leading the match. A corner for Klippan. Come on, I hope for another goal. Gult kort till Billesholm och det betyder frispark till Klippan. A yellow card for someone in Billesholm, that means a free kick for Klippan. Rik paus för Klippan och Billesholm, det är bara för att det är soligt idag. Ja, det har varit varmt de senaste dagarna och nästan inte varit något regn. Någon från Klippan fick ett gult kort. Someone from Klippan got a yellow card.
but it's not going to be a free kick for Billesholm. Ytterligare en hörna för Klippan. Another corner for Klippan. Kom igen, come on. Matchen är snart slut. Jag tror Klippan kommer att vinna. Det blir 2-1. Men jag hoppas ändå att de gör bättre nästa match. Klippan alltså. Sista hörnan för Klippan denna match. Last corner för Klippan. This match. What is going on? Klippan got... What is going on? A red card! What is going on, my friends? Oh my gosh, what happened? Yeah, it has been a red card for someone in Klippan, I think. And a red card for red card! So, two guys from Billesholm got red cards. What is going on? That was... The match is over, Klippan won! Matchen är över, Klippan vann! Yes! Och det var bra att de från Billesholm fick röda kort. Okej, nu går jag från Åbyvallen. Klockan är nu runt 21.08. Ja, det var en bra match. Klippan vann med 2-1. Ja, jag hoppas de gör bättre nästa match. Och låt mig berätta lite mer vad jag gjorde innan jag kom till Åbyvallen. Mellan klockan 18.00-19.30 så var jag på Klippans musikskola och såg en gala som heter Guldfiskegalan. Det är Klippans motsvarighet till Guldbaggegalan. Ja, där fick man se amatörfilmer och ja, det var det jag såg. Det var därför jag inte kunde se första halvleken, men annars så tyckte jag det var en bra match. Jag var där mellan 19.40-21.00. Ja, men nu är jag på väg hem. Men ändå, gilla, kommentera, dela detta videoklipp och prenumerera på min kanal och checka in andra fotbollsvideoklipp på den här kanalen. Tack för att ni kollade, jag hoppas ni tyckte om det. Jag tänker se er nästa videoklipp. Tummarna upp!